Jag har i mitt liv mest varit förkunnare, pastor, sångare och körledare. Men här vill jag vara poeten och dela med mig av min poesi, både här från soffan och genom diktvideos. Magnolia. Magnolierna håller mig fången, inte bara i maj, då de härskar, behärskar mig med mäktiga kronblad och förförande doft. Inte bara på våren, då jag upptäcker den i ännu en trädgård, lockande men svårnådd. Säg själv nog, sydländskt varm i nordisk svalka. Också resten av året står den där, stark, bidande sin tid, får mig att tänka, där är den, snart kommer den igen, och jag minns doften, och jag minns de mäktiga kronbladen. Magnolia, du vinner, jag ger mig på nåd och onåd. Försommarens färger. Försommarens färger är för mig ljusblått som försommarhimlen, med eller utan ulliga moln. Gult som rapsens intensiva glädjefanfarer mot skyn. Grönt i sina 100 nyanser i träden, gräset och åkrarna. Det är försommarens färger för mig. Förresten minns jag min barndoms rimlek om färgerna. Rött är sött, blått är flott, grönt är skönt, gult är fult. Varför fanns det inget lämpligare rim på gult? Det var faktiskt ohemult. Gult är för mig en vitamininjektion rakt in i själen. Det milt gula som tussilagon och gullvivan. Det starkare gula som ryssgubbarna vid vägkanten och rapsens hav av gult. Eller kanske ett fält fullt av maskrosor, fast deras skönhet beror för somliga på om de är tillräckligt långt borta från den egna trädgården. Och starkare gult finns väl knappt än kabbelekan där i de fuktiga dikerna. Till och med i skuggan lyser den starkt. Ja, solrosorna på ett fält överträffar kanske allt. Vända mot solen som en ordnad jätteparad på himmelska glädjens torg. Jag har sett det i flera länder. Och när vi valde färg på huset blev det herrgårdsgul. Den passade till försytiga buskarna som redan fanns på tomten. Där kände jag mig rik som en mogul. Tack livet och Gud för alla himmelsgula dagar. Purjolökspoesi. Där satt jag i stolen hos frisören, kom att tala om lättnaden över att inte ha trädgård. Då kom han in, nybliven pensionär, senig och frisk. När han talade om purjolök och perenna blommor blev det poesi av det. Potatis direkt till maten, jordgubbar i tallriken utan att behöva skölja dem. Hasselnötterna som mognar på busken och därför smakar så mycket bättre än de köpta. Och frisören som har stuga på landet med sällsynt blåfärgad vitsippa talade också hänfört om valnötsträd i Skåne och vinbären i klasar.
Jag lyssnade lite skamsen och lite förtjust. Det var två skilda världar. Mina monsterträdgårdar med segrande ogräs och mossans erövringar och deras paradistäppor med poetisk purjolök och jordgubbar direkt i tallriken. Jag betalade och gick mot dörren. Den senige pensionären sa till farväl med glimten i ögat: du får nog skaffa dig en trädgård igen. Ute i det milda vårregnet tänkte jag efter. Lättnaden finns kvar, men också saknaden. Tänk att ha purjolök fylld av poesi.